Nu, du ska gå från den här restaurangen. Du är inte välkommen tillbaka. Du, igår, du safsade så många gånger. Du har safsat och bråkat. Igår, du sa, du ska fyra små läkare. Fyra små läkare. Ja, det här är inte en skriven restaurang. Det är en sentan och mukbang. Och sen, om farlig, du sa, den som gäst, en jävla hora. Jag tog inte den ett läge, va? Nu ska du gå. Nu måste du gå. Du är inte välkommen tillbaka.